God morgon! Jag och Sara är äntligen tillbaka i våran hemmastad Stockholm. Vi är vid slottet, det kungliga slottet. Och se om vi får några abborrar precis som kungen kan få se då. Det här är en till pin. Vad tycker du om min merch? För det är semester. Och idag ska vi ta våra multibetesrätt och utforska nya vatten. Och det har vi sett när vi åker bil varje dag. Men vi har aldrig någonsin fiskat i det. Och vi kommer även visa er något som kommer hjälpa och förbättra ert fiske. Så ni, om ni har varit uppmärksamma, så kanske ni har sett på kanal gratis att vi har 2 stycken livesändningar under vattnet i Stockholms skärgård. Och de går dygnet runt hela tiden. Och det är en helt grym undervattenskamera. Sen självklart hoppas jag att det finns pins. I sjön eller? I sjön. Där jäddan simmar i vassen och räven smyger på bron. Där i garaget man kokar sitt eget. Där vill jag fader mig bo. För vem vill leva i en mystack? Där folket är tryggt och elak. De poppar nick av lite snöfall. Titta på mycket, de är skitskraj. Kiitos paljon, tack, thank you. Okej, dags att rigga upp våra spön. Akta! Vad gör du? Men Hanna, jag har ett bättre sätt du ska rigga upp på förutom att förstöra hela spöet och typ slå alla människor här i Stockholm. Det där var farligt, va? Det där var farligt, så veckla ner det där igen. Jag ska visa dig hur man gör det här på smidigaste, bästa sätt. Kör. Okej, vi börjar med att ta av den här lilla toppen. Och sen fångar man bara upp den här toppen. Så här. Och sen ägglar vi i våran icke-ståndfoto. Vi fick en kommentar, så vi får tydligen inte kalla den för stånd. För det är nog italiensk brand. Så det här kallas ju för, vad var det? Fäste, vad heter det? Revfäste. Nu kommer vi få kommentarer att det också är fel säkert. Men säkert, ni får väl rätta oss. Men det är i alla fall ett revfäste. Så fäster man. Och sen går man till ett mjukt underlag. Släpper bara den här. Och sen kan du veckla upp spöet under kontrollerade former utan att liksom, vad ska man säga, slå någon eller att en cyklist kör över spöet. För det hade inte varit så kul. Så känner den åker ut av sig själv här. Jag vet inte, lika smidigt. Jo, det funkar gärna. Du kan ju dina knep. Ja. Så jag är mycket smidigare än jag skadat. Nu fastnade vi varandra. Bra start. Men jag har skadat en och annan. Ja, det såg jag. Det var ju livsfarligt det du gjorde. Så nu är det bara att sätta på mask och sen helt enkelt börja fiska. Snyggt! Yeah! Anna, jag kom på värsta idén. Ja. För att fiska av vattnet så snabbt som det går, så kör vi växelvis, så vi kör varannan. Ja. Jag går förbi dig, kör 2 minuter, du går förbi mig, kör 2 minuter. Alltså 2-3 minuter. 2 minuter och 3 gånger. Om vi inte får fisk, förstår du? Så jag går förbi dig nu och sen går du förbi mig om ett tag. Yes, 2 minuter. Ja. Kör, vi kan ju vinna SM i det här. SM i meter, Sara. Målet att slå toppen då. Ja, det är vårt mål. Åh, det bubblar lite här. Nej. Men de här, det är ju massa bubblor. Vi har promenerat nu längs Smekalbergskanalen en liten stund. Och det är inte jättemycket action. Och nu har vi precis hamnat under Karlbergsviadukten för att se om det gömmer sig några fiskar här i skuggan. Grejen är idag att både jag och Hanna kör med storlek 6 krokarna, alltså de lite större krokarna. Och då sållar man ofta bort de här små abborrarna som man annars får om man har en mindre krok. Så det är därför jag tror att fisket är lite segt fram till att man hittar de här större, mer aktiva fiskarna. Så jag hoppas att det ger payoff att köra på den här taktiken idag.
feta båtar, prylar för en kille. Allt i custom, kostar en mille. Feta båtar och prylar för en kille. Allt i custom och kostar en mille. Dundrar över fjärden i 40 knop. Det hänger i luften, det kommer dra stort. Mamma, tar du den? Fångar du den? Ja. Håller du i det här, Sara? Ja. Dagens första fångst, en liten gullig abborre. Och vi står här vid Kungsgatan och bakom mig så är Hirschenkeller. Och jag tror nog för er som är lite äldre att det kan ha hetat Alexa. Men hur mycket äldre måste de vara, Hanna? Nej men jag var alltså 60-70 år, så vi är väl ändå ganska gamla nu. Vi var med på Hirschenkellers tid. Alexa är liksom våra föräldrar. Jag vet inte om de är 70-80 år. Men kul, den här är inte riktigt mätbar. Den är lite för kort för att få en bronspin. Så jag kommer släppa tillbaka den fort. Adios! Jag tror du mäter med båda spanna här nu, Hanna. Ja, ändå får du ingenting. Nej, jag vet inte vad jag ser. Men vi fortsätter stå här lite under blom. Ja. Alla beten är custom made, du fattar inte. Bra för dig, det är frostigt ute. Men jag är fan, det är fan inte gaming och inget lag. Jag går och fiskar, tar en tyst minut. Det är en stor fet lögn. Jag hade två fiskar på. Jag hade två abborrar på och de tog masken. Så de står liksom här under blom. Fylla på med detta här nu. Så det är lite bra därifrån. Sara står ju där redo med hoven. Sara, du är redo om jag ropar på dig, va? Då får du slänga dig, för det är svårt att landa dem så här. Det är ganska högt upp också. Jag måste gå upp. Jag måste komma under här. Då får du slänga dig. Vågen redo, mattan fram, nu jäklar väntar Instagram. Det är full panik, vilket satans ös. Men väl i hoven, vad fan är jös? Big fat boat and baits for a million. All is custom and cost like a trillion. Crossing the lake in 40 knots. Catching big, connecting the dots. Kul! Uppe på bron. Det var min första fisk någonsin så här på höjd typ uppe på bron. Så det är väl alltid någonting. Check på 5 meters höjd eller något. Nu har vi fiskat klart här ett tag under Kungsbron och vi nappade ändå på lite. Ja men lite ändå, det var spännande att klättra upp på bron och fiska lite. Ja, just det blev. Ja, men det som är grejen med fiske är att vi har, alltså nu har vi testat ett nytt ställe där vi faktiskt inte visste om det skulle nappa eller inte. Mm. Och det är lite så man får göra ibland, att testa nya ställen och se. Och det var ju faktiskt, jag skulle säga, väldigt segt nu, hela förmiddagen att fiska. Mm. Men det vi ska göra är att vi ska gå tillbaka till där vi började. Yes. Och lägga i lite mäskbollar. Ja. För att se om det kan ändra någonting. Och det ska faktiskt bli spännande att just här se om mäsken gör något annorlunda eller inte. Okej, vad ska vi stoppa i den då? Men typ en bit ut, va? Så det sprids runt lite. Okay. Kör du lite mer tvärs så jag kör lite mer till höger. Okej. Jag kör lite bland de här växterna. Ja, ett, två. De vill ju ha mitt mjäsk här. Jag ser ett ställe lite längre bort här där träden hänger ner lite mer över vattnet. Stället som vi mäskar på först, det var lite mer öppet och mer liksom exponerat. Och sen ska vi även testa ett ställe där träden hänger ner lite och det är lite tak för fisken och se om de hänger där också. Eller vill hänga där efter mäsken. Vi får kasta ut den här en bit. Ja, där. Vi tar två stycken här också. Vi ser. Nu ska de ligga här några timmar och förmodligen dra åt sig fisken. Och jag är precis under Klarabergsbron, så för er där hemma som bor i Stockholm, det är bara att gå hit och fiska på vårat mäsk.
folk som känner igen oss här på stan. Och de var inte från Stockholm utan de var här på semester. Vi vill se om han joinar oss sen när vi ska fiska i slussen. Ja, vi sa ju det att vi kommer stå precis nedanför. Så hoppas att han kommer. Det kan vara gott att vara med alla fan. Ja, kanske. Jag undrar om det är någon fisk från äsken som vi sätter i. Ja, alltså jag önskar nu att det fanns en kamera där. Som ni, om ni har varit uppmärksamma så kanske ni har sett på Knar Gratis att vi har 2 stycken livesändningar under vattnet i Stockholms skärgård. Och de går dygnet runt hela tiden. Och det är en helt grym undervattenskamera som heter Varlus. För typ 10-15 år sedan, då fiskade jag, minns när jag, Jojo och Johan var ute och fiskade på isen. Och då skulle vi försöka få ett undervattenshugg. Ja. Och då var det så här, alltså tjock kamera, det var dåligt ljus, dålig upplösning, du vet allting. Ja. Och nu, för att få de här grymma undervattensbilderna som vi har på våra livesändningar nu, så har vi gjort lång research för att hitta den bästa kameran. Och då hittade vi de här Varlus som producerar... som producerar undervattenskameror. Och vi kontaktade dem och har då beställt 2 stycken undervattenskameror som vi har nu. En som är i strömmande vatten och en andra är i skärgården. Och det är sjukt spännande att se om man lär sig så mycket om fisket. Alltså vilken tid på dygnet de är där, när de äter, hur de äter. Och det är det som jag hade velat ha nu på våra mest. Det hade varit kul att se lite hur fisken är. Och om man vill nörda ner sig och lära sig, då rekommenderar jag verkligen att kolla in de här Barlus-kamerorna. För de är grymma, speciellt om du har ett hemmavatten som du bara vill lära dig mer om. Vi lägger länk till allt det här i beskrivningen. Ja, men jag är domare. Du är godkänd. Lovar du? Godkänd. Okej, släng tillbaka. Då har du på film. Släng tillbaka den. Vi har ju nattgaranti på de här sätten också, så får man ingen fisk på 30 dagar, då får man pengarna tillbaka. Den är pigga där, var den bra? Snurrar runt den 2 gånger kanske. Ni tog ju hit fiskarna nu, vilken tur att ni kom. Vi fick lite besök från Viggo och hans pappa och lite familj här. Och han har faktiskt haft fisk på 1 eller 2 gånger. Så jag står här helt redo med våran på från Golden Catch. Den är så lång.
vilket passar perfekt när vi står så här på en bro. Så jag är redo här om du får fisk. Så ropa på mig då. Kanske, men här, du får kolla på den. Du måste ju mäta den. Jag vågar kolla. Jag har låst den. Så ska vi se här. Och den är 17 centimeter. Vilket innebär... bronspinn! Har du hört om våra pins? Ja. Så stort grattis! Här, då bjuder vi dig på en bronspinn. Vi får ta din adress så får ni skicka hem den. Ja. Wow, snitt jobbat! Jättesnitt. Ska vi ta en bild också? Visst att det här var glory hole för inte så länge sedan, men det är inte alltid likadant och fiska är inte alltid lätt. Lägga ut några kast eller vad vi nu säger och se om vi får några abborrar precis så kungen kan få se dem. Går här i Stockholm, nu blev det lite grusig här, men jättefina mörtar som är här i Stockholm tycker jag. Det här är en till pin, men jag fick ju precis en silverpin och den här är typ samma size, så jag kände att jag behövde mäta den här. Men alltså det är så kul när de här hugger i spöt, det är svårt att förklara men det blir liksom en bra fight och det är riktigt kul. Men vi sätter tillbaka den här. Jag ser att Sara har fått besök här, en ny kompis. Jag känner mig utpytt. I would like to take your hand, but it's a bit messy, so... But I'm Sarah, what's your name? Where are you from? England! Do you fish in England? Every day. Oh, really? Yeah. And here. Oh, really? What are you fishing? Umbrella. Brooch. Brooch, yeah. And bream. Yeah. There's a lot of small perch and roach here. Yeah. Yeah. And they're like taking in every cast, you know? But they're pretty small. So do you fish float fishing on the pole? Then you're a professional. Really? Yeah, you're better than me at this. On the pole. Okay, yeah. 16 meters. Oh, 16? Yeah. 16 meters pole? Yeah. Oh, this is just a 4 meter rod, but it's good for beginners. Good, perfect. Yeah. And you know, when you're fishing in the city like this, it's... I teach children. Oh, yeah. Okay. So what's your best tip for like this kind of fishing? I'll show you in a minute. Okay. Oh, you know, good job. Oh, oh my God. Yeah. Oh my God, you're really good. Yeah. I saw. No, there's a place here. Ooh. Oh, there's a big player. Yeah, the player one. Ooh. And a proper float. Yeah. I make my own. Yeah. So this is good? Yeah. I think it's fine. Take care, buddy. Vi fick värsta proffshjälpen här. Du fick en ny kompis. Jag har lärt mig jättemycket av det här. Vad får du lära mig? Nej, ja, vi får se. Ja, men han lärde mig verkligen hur man skulle liksom typ rycka till, hur man skulle fiska. Han har fiskat hela sitt liv med, ja, men, vet du, han hade ett spö 16 meter. Herregud. 16 meter. När man får fisk så måste man så här
dra in det. Men han verkar grym. Vi behöver en lunchpaus, ja. Och efter lunchen så har vi hittat riktigt hett fiskevatten som vi måste prova här. Jag tror att det finns fisk här. Ja, vi ska nita gris här. Ja. Men först ska vi käka. Stopp. Nu avbryter jag den här sändningen för jag har ett viktigt meddelande från Nordpolen. Och det är att i årets lucköppning av våran julkalender så kommer vi släppa det på vår andra YouTube-kanal som heter Kanal Gratis Plus. För det blev lite rörigt med notiser varje dag på stora kanalen. Och glöm inte att ni nu kan förboka julkalendern på kanalgratis.se. Länk till det här finns i beskrivningen. Nu åter till sändningen. Mätta och belåtna. Och snart ska vi till Heta Viken där ingen blir besviken. Oh, men Sara, du bjussar va? Ja, alltså jag tänker att du har fått minst fisk så du kanske är lite ledsen. Så att jag bjuder på den här lunchen. Ja, du gör det också. Det är lugnt. Jag tänker du får ju fiska den här. Vi sa att vi hittar hett vatten precis här. Ja. Är det den viken du pratar om? Ja, men vänta, ska jag fiska i den? Ja. Du får fiska i den. Du har fått minst fisk. Ja, men fick inte jag störst? Min fisk var störst, nu när jag tänker efter. Min mört. Vad tycker du att vi ska gå och kolla på mässan istället? Ja men innan vi gör det, jag måste ju faktiskt, i senaste gången vi, eller i en tidigare produktion som vi fiskade, då fick jag en pinne på en brax. Så jag tänkte visa hur den faktiskt ser ut fysiskt och när jag sätter på den på min väska. Ja. För det är ett ganska stort moment, alltså när man får en ny pinne. Jag har faktiskt redan fuskat Sara och sagt, alltså jag har redan på min pinne på min väska. Ja. Men det är ju så här, Hanna var ju tävlingsledningen på min fisk så jag var liksom tvungen att vänta på att den skulle bli godkänd. Så här har vi den, det är en bronspin på brax. Så jag tänker att den här ska få sitta bredvid min bäcköring som jag har. Ja, du har två pins. Ja, jag är klart. Shit, alltså jag måste komma i kapp nu. Ja. Det är så snyggt också för man kan verkligen sätta den vart man vill på väskan. Du kan ha den på tröjan också om du vill. Ja, men man vill ju ändå samla dem på ett och samma ställe. Mm. Så jag tänker att den får vara här. Bredvid. Silver. Ah, snyggt. Ja. Så. Kolla vad fint. Två stycken än så länge. Plus en till idag. Jag tar lite tallrikar. Det blir jättebra. Tack för maten. Då är det rött ljus som gör det. Platsen du sätter där så snart. Yes. Nu är det grönt. Vi la andra mäsket. Ah. Precis vid gräset. Ser du någon fisk? Nej, men det är ganska alltså, mörkigt vatten här. Alltså, jag tror att det är svårt att se. Eller? Nej, vi får parkera bojarna och knata ner tror jag. Och testfiska? Ja, vi måste ju testfiska. Ja, det är därför vi kom hit för att testfiska. Så det måste vi faktiskt göra. Vi måste parkera bojarna där man får parkera dem bara. Och sen testfiskar vi. Ja. Vad är dina förväntningar? Tror du att det finns fisk? Jag hoppas det, annars kommer jag ifrågasätta Tobbes mästerrecept. Ja, det är Tobbes fel om det inte finns fisk. Och typ att hitta på ett eget recept. Ja, men jo, jag tror att vi borde ha fått lite mat. Alltså fisken behöver äta och jag tror att de borde hitta typ faktiskt. Det kommer vi få reda på alltså första utlägget. Ja, det känns som att det är mycket fisk i Stockholms vatten. Det har vi ju visat att det är. Ja, så det är bara att de måste hitta rätt alltså dit det är. Ja, perfekt. Det här? Nej, på andra sidan. Innan vi kommer fram till platsen ska vi läsa lite kommentarer som vi har fått från er. Ante kommenterar att hans pappa Anders brukar kolla på våra videos och älskar dem och verkligen vill ha en shout out. Så shout out till dig Anders och tack för att du stöttar oss. Hej Anders, shout out till dig.
Jag har en kommentar från Olsson 196 och det är från en mamma som vill hälsa till Isak 7 år. Och hon säger att den här hälsningen kommer göra henne till världens coolaste mamma. Oh. Så det är klart Isak ska få en hälsning och att du Olsson 196 ska bli världens coolaste mamma. Kör hårt, kör hårt. Här Hanna var stället som jag mäskade på. Mm. Och jag kastade en boll precis alltså utanför gräset. Och sen två till längs med gräset. Ja, tre bollar körde du. Tre bollar körde jag här. Så möten borde ligga här och du borde vara proppat med fisk. Mm. Så vad säger du, ska vi mäcka upp här och börja fiska här? Ja, alltså om du vill det så bra. Jag kör bara här. Lite grann. Ja, du. Ja. Ja, det är klart. Mört och abborr och lite sådär smått och gott. Då är det Stockholm och pikett, eller? Ja, det är skit om Stockholm. Mm. Okay. Så håller du den här. Jag ska få typ bara sätta på mig ryggen av. Men det var ju mer än vi fick här senast i alla fall. Så det var ju kul. Men den här får gå tillbaka fort och sen så ska vi se om vi ska ha lite större braxar och sånt. Vi ska prata heja klacken. Ja! Direkt vad vi hade hoppats på. Vi hade ju släppt hur mycket mäsk som helst, alltså feta bollar, och vi hoppades ju på att få hit halva Sveriges sutare och braxar. Men det verkade inte som att det riktigt blev så. Nej. Dock fick vi faktiskt en fisk här och det fick vi inte förut. Så jag tror att det är sjukt mycket småfisk runt det här. Alltså det har dragit in, som man ibland kan se på våra livesändningar på vår YouTube-kanal, att det är sjukt mycket småfisk som äter det här, men inte de här stora fiskarna man vill ha. Jag har ju sett mitt flöte, det har dragits ner flera gånger. Ja, det är de där små pillebillan. Jag tror men det. Tycker att vi ska gå till första mästplatsen? Din mästplats? Min. Det kanske är lite mer magi på det. Då måste den leverera, för det är min plats. Ja, vi testar den. Vi testar. Frågan är vart var någonstans, Sara. Vi skulle ju satt en pingpong. Ja, men jag tror att det är längre. Nej. Tror du inte? Nej. Innan gräset. Nej. Det är mer här. Vi skulle lagt en sån här boj eller någonting. Nej, men vänta. Jo, för kolla. Jag kommer ihåg att det var klotter där. Ja, men det säger ingenting. Jo, jag vet. Vart? Här. Jag tror inte riktigt på att det är här, men ja, vi testar och ser. Så långt bort, Hanna, nej. Nej. Varför? Ja. Så. För när jag stod där, då såg jag att du gick iväg. Och då såg jag dig gå iväg och slänga mäskbollar där borta. Så det är här, tror jag. Ja, ännu mer. Jag litar på Hanna. Jag kanske går lite dit också. Men det är en blandning mellan här och där. Sara, du får... Ska jag säga en sak, för jag kom på en grej. Jag kom faktiskt på nu, jag vågar inte säga det till Sara, men det var nog mer där hon, alltså där hon sa. För att det var massa nekroser där, det var där vi kastade dem, kom jag på nu. Men jag vågar inte säga det till Sara, för hon kommer bli så... Du vet, jag kommer bli ägd då. Sara, jag tycker att vi går lite höger ändå.
Mäsken kan liksom ha spritt ut sig, vilket är sant. Så vi rör oss lite i omgångar. Dit jag sa från första början, vill hon gå nu? Mm, då gör vi det. Dit jag sa från första början. Sara, du har visst alltid rätt. Alltså vi kan inte fila det här, det är också min mässplats. Vi har ändå stått här ett tag nu och jag vet inte vad vi är för fel. Mäskställena levererades inte riktigt som vi hade hoppats på. Men jag tycker att det har varit en så rolig dag ändå. Vi har fått en del fiskar. Oj, nej, nu har jag en fisk på här bara för att jag står och babblar. Oh shit! Och det är störst för idag också! Sara, ser du den här? Så med den här fisken så får vi avsluta dagen tycker jag faktiskt. Om ni ser några fel vi har gjort eller om ni vill ge något tips på hur vi kan bli ännu bättre på vår fiskande i Stockholm, kommentera gärna det och kommentera om ni vill se det här igen. Så vi säger hejdå till den här fisken och hejdå till er. Tack för att ni har tittat. Jag får liksom inte skölja mig här heller. Det är lite äckligt faktiskt. Jag blir lite, ja, vi får låtsas som att det inte är något slem här, för det är faktiskt, ja, det är inte så fräscht. Roach. Ja, yeah, it's a roach. It's a roach. Okay, I'm gonna leave you to it. Thank you very much. Oh yeah, thank you. You know, we have something called nap guarantee when you buy this set. So if you don't catch a fish within 30 days, then you can have your money back and send the rod back. If you don't catch within 30 days, you're stupid. Then you're doing something wrong, right? Yeah. Okay, what thank is that? Do you have the name of that channel? Canal Gratis. It's in Swedish. Snart framme Sara, vi måste vänta, det är rött ljus. Ja, väntar vi på det? Stadshuset. Det kommer nu på. Det kommer nu på, då är det rött ljus som gäller. Ja. Stadshuset är där, så snart. Yes! Oj! Han har tappat i maskburken. Typiskt klättrar apan Hanna och bara var överallt och ingenstans. Nu ska vi se om lilla apan får upp den. Rädda den Hanna, det är asmycket mask där det. The life cycle of the pike goes on forever.